känna något i luften här. Som magi, det bubblar mysterier och problem. Man undrar vart det här bär. Hejsan! En flock som på äventyr kan se sin chans. Och alltid lyckas lyfta på sin svans. Chi-chi love. Chi-chi love. Hos frisören. Jag ser att du gillar stylingprodukter, Chloe. Så fort jag är färdig med herr Jinx så ska du få fixa frisyren. Fin stol, va, Rocky? Åh, tålamod, Chi-Chi. Jag har tid för allihopa. Åh, försiktigt, herr Jinx! Oj! Vill du ha den här frisyren, Chloe? Vilken frisyr vill du ha då, Rosie? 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 Var är hon? Åh nej, hon var säkert rädd för att klippa sig eller något. Jag tyckte hon såg lite rädd ut förut. Ni måste leta rätt på henne. Ja, du också, Rocky. Kom igen allihop. Leta rätt på Rosie. Pass på! Kolla, Chloe! I luftballongen! Rosies svans! Åh nej, det är för sent! Vi kan aldrig fånga henne nu! Vi skulle kunna ta rankorna där borta och svinga oss upp i träden. Eller så kan vi ta en pizza bara på den... Kom nu, Rocky! Ja, men säg inte att jag inte gav ett alternativ. Rocky, sluta studsa! Det är inte jag. Det är trädtrollen. Jag försökte varna er för dem. Jag sa pizza. Va? Oh, se upp! Kolla in tänderna! Åh oh, nej! Skynd er! Ta tag i repet! Vägen. Oh, vad är det som händer? Är det ett vulkanutbrott? Ingen aning. Det är bara eldapor. Hallå, söta apor. Varför är ni så arga? Se er omkring. Det är ju en jättefin dag. Har någon sett en hund i en ballong? Någon? Oj då! Nu har ni då sett minst 3 hundar i en ballong. Det här är ingen ballong, det är en bubbla. En bubballong. Kolla! Där är en luftbubballong! Jag menar ballong. Kom igen! Spring! Springa? Ja, bra idé! Vi springer! Wow! Sakta ner! Men skärp dig, Rocky! Rosie! Du ser annorlunda ut. Det där är inte Rosie.
Vem är du? Och var är Rosie? Inte var Rosie, föreslår jag att vi åker tillbaka till frisören. Tjoho! Äntligen! Va? Vad är det som låter? Jag landade den här snyggt och fint, precis som banan-bacon-överraskningspaj. Eller hur? Åh, Hanna kommer bli så besviken om att vi inte hittade Rosie. Jag längtar tills vi kommer in och jag får sitta i frisörstolen igen. Ha? Hejsan, välkomna. Rose gick bara ut och drack vatten. Hon var tillbaka precis när ni hade gått. Så, vems tur är det? Things.